Okej, så vi träffar Rasmus Enström i första avsnittet av Larner lär känna. På måndag den 22 oktober kommer vi släppa del 2 och då är det världens bästa innebandyback vi ska träffa. Vi ska träffa och lära känna Mattias Samuelsson. Alltså det handlar om att träna väldigt hårt så, och försöka bli så bra som möjligt. Sen så klart det finns vissa delar i spelet som jag försöker bli bättre på. Till exempel att få upp blicken oftare och sådana grejer. Det tycker jag är alltså den största skillnaden mellan en bra och en lite sämre spelare. Att en bra spelare ofta har blicken uppe. Vill du ha slagare eller vad vill du ha? Jag bara bombar. Hur länge har du bott här i Uppsala nu då? 6 år tror jag. Eller 5,5 i alla fall. Pendla första åren från Åkersberga där jag är ifrån. Men det blev för långt helt enkelt. Så det var lika bra flytta upp. Jag kan få till någon form av knäck på bladet och direkt eftersom jag spelar rakt skaft. Och sen så är det egentligen inte så mycket konstigheter.